är verkligen medvind. Om vi håller tungan rätt i mun så kan vi följa med jetströmmen efter gravitationståget. Få fäste med magnethaken på gångbron och svinga oss upp. Ratchet. Det är inget fel på motorerna, Clank. Ingen fara. Det är nog bara ett jordrör som har smällt. Ett meddelande från Kastin Håk. Clank, det har uppstått ett smäll.